de får skriva en låt eller någonting. En låt? Nej, men du, han är ju så illa. Nej, men gud, nej, men jag behöver bara gitarr liksom. Jaha, okej. Okay. Jonas ska bli liksom. Ja, sant. Han går på fredag. Ja. Skulle vi ha typ tacomys då, eller? Ja, jag tycker det. Och jag har kollat, jag kan. Du kan det? Ja. Alltså, jag ska ju på 50 Shades Free med Milton, så det... Jaha. Du ska vara med Milton. Igen. Alltså, fast Klara, nu är det så att du är bara sjuk för att du inte har honom. Du, nu är det så här. Vi kan inte mobba mig för det längre. För att jag har faktiskt tagit mig modet att börja skriva med kille. Ja, har du? Ja, jag har det. Är det så konstigt att tro på honom? Ja, vem är det då? Jag tänker inte säga vem det är just nu, men han är snygg, han är lång, han har muskler, han går ekonomi. Ekonomi! Okej, där gör jag faktiskt. Han går inte ekonomi, men han är mycket bra på matte och sånt. Ja, ja, kör på, Klara, du får se om det går bättre nu då. Ja. Men ta om annat, här kommer Hanna och Paulina med låten Riptide. Thank you.
liksom, my heart will go on, mitt liv kommer ju gå vidare även för att jag skulle få ett nej. Precis, det är rätt inställning. Fortsätt med det där, Clara. Jag tror nog göra det. Mm. Och med tanke på det, här kommer Sebastian med låten My heart will go on. Lilla. Ja. Jag har hjälpt med oss alla andra.
har hänt? Du pratar aldrig om killar längre. Alltså, jag känner mig... Okej. Jag känner så här. Friendzonade blir jag ju typ hela tiden. Så att, varför ska jag ens försöka? Men det finns ju det jag tycker är lite sött i alla fall. Ja, kom igen. Kom igen, någon finns det. Okej, men okej, så här. Okej. Det finns en kille. Han är typ... Han är nog typ det finaste jag någonsin sett. Men och, vem är det? Liksom? Och jag menar, jag är inte så jävla främre heller. Nej, sånt. Så då tänker jag att vi är liksom perfekta för varandra. Vi som jobbar för varandra. Han är perfekt för mig. Men han är liksom, han har inte insett det. Det var väldigt gulligt. Mm. Här kommer Vilma med låten Perfect. I found a love. Just kids when we fell in.
miss henne nere på ICA. Va? Åh, herregud. Men då ska vi köpa Kim Maxi. Ja, jag vet. Och jag går där bland hyllorna. Och vem tror ni kommer? Min jävla dude! Jag får en panik. Vad händer? Gör hon ut dig eller något? Vad händer det? Bjär ut mig. Men Åga, det här är typ det bästa som har hänt. Har hon bjudit ut dig? Det... Oh my god. Nej, så gick det vi kanske inte till. Klara. Nej. Men jag fick panik och... Ja, jag gömde mig bakom tomaterna. Tomaterna? Men varför tomaterna? Jag gömde mig bakom äpplena. Men det spelar väl ingen roll? Det som spelar roll är att jag gick bort mig. Mm. Alltså, varför ska du alltid göra så här? Du bara sopa varenda chans du får. Jag vet, jag är så trött på det. Du med huvudet bara glömmer dig. Till något annat nu. Här kommer Axel och Anton med Fields of FMI. By a lonely prison wall, I heard a young girl calling. Michael, they have taken you away. For you stole Trevelyan's corn, so the young might see the moon. As a prison ship lies waiting in the bay. Strandkanten, alltså det är nog min dröm. Och inte bara det.
Och så kommer den värsta snygga luren på stranden med värsta tvättbrädan på magen. Alltså... Men alltså, har inte vi två pojkvänner? Ella har pojkvän. Jag bara skriver med någon. Och man får ju faktiskt titta på andra också. Det är fan omöjliga. Oh, ja. Här kommer i alla fall vågorna med det elektropanderna med den. Snälla, alltså...
älskar du mig också eller? Vad är? Diskmaskin, jag måste. Thank you.
för ibland så går man bakåt. Ta vara på er tid. Vakta. Och så kom jag in på Memories. Jag vet, det är lite taskigt, men alltså, du kommer aldrig gissa vad jag hittade för video på hennes Snapchat. Titta. Mamma, den här är för dig. Thank you.
berätta för er. Ni vet, du är den som jag har skrivit lite med. Mm. Vi var på dejt igår. Vad skojade du med mig? Nej. Och jag är jättekär i honom. Oh my god, gud vad söt. Men det är lite pinsamt att berätta. Nej, det är inte pinsamt. Ni kommer inte att skratta. Ni kommer inte att skratta. Vi lovar. Okej. Det är Kevin. Inte. Ja, men du sa du inte att du var snygg? Jag vet att Kevin inte är det jag brukar gå efter, men det bara hände liksom. Nej, men förlåt, men alltså. Kärleken är inga regler. Du är klar. Du har så rätt, men ändå. Alltså, vi kan inte skratta. Här kommer Kent stå med Milton's vibrations. Thank you.
visat vem du känner grejer för och så. Ja. Jag vill vara lite otippat. Så tänker jag att jag också ska kanske säga något. Men innan jag säger något så vill jag att ni ska ta, alltså det är bara så här, alltså det är en jätteliten crush. Vem är det? Det är liksom ingen, alltså det är inget stort så. Nej, okej. Okej. Namnet. Ja, men det är mannen. Alltså, ja. Vadå, märks det? Nej, jag vet inte. Nej, tänk oss. Nej, ja. No. Vi hade det med ballet på. Ja. Så jag kunde höra. Okej, ja. Men jag känner såhär, friendzonen som sagt, det blir mig inte hela tiden. Så att jag tänker att det är inget jag satsar på. Nej, men det är bara att leta vidare. Ja. Nog om mig. Tack så jättemycket för att ni har kommit och kollat idag. Och stöttat oss i våra kärleksproblem. Men ja, det är ju som man säger, det är kul när det går bra för andra. Ja. Så att, ses nästa gång. När du det. Vi kommer ut.